Vill du se ett regeringsskifte i höst eller tycker du att den nuvarande regeringen gör ett fantastiskt jobb? Jag vill se ett regeringsskifte, definitivt. Fantastiskt jobb kan vi inte säga att de gör. Jag hoppas på ett byte nu. Jag kan nog tänka mig ett regeringsskifte. Det är bra så som det är. Så jag tycker att de driver bra. Det var en svår fråga, för jag tycker inte att de gör ett fantastiskt jobb och jag är osäker på om jag vill ha ett regeringsskifte. Jag vill behålla den här regeringen som är nu och låta dem få chans att arbeta lite längre med Magdalena. Vad är du mest missnöjd med den nuvarande regeringen som har suttit vid makten i 8 år? Jag tycker de inte lyssnar på folk. De kör sitt eget race, jag tycker inte de lyssnar. Vilka frågor tycker de ska lyssna på och ta upp? Det här med integration och brottslighet. Alla som drabbas av oroligheterna som finns. Varför tror du att just de här frågorna har åsidosatts av den här regeringen? Jag vet inte. Jag har inget bra svar på det. Jag kan bara konstatera att jag tycker de har struntat i de här frågorna alldeles för mycket. Varför vet jag inte. Jag hoppas på ett byte nu. Att vi får SD. Du vill ha SD i regeringsskiftet? Ja, jajamän. Vilka skulle du önska att SD samarbetar med i så fall om de vinner valet som andra partierna? Det spelar ingen större roll vilka de jobbar med i Osovo, utan varför inte kommunisterna? De ska samarbeta med? Kommunisterna. Med Vänsterpartiet? Ja. Tror du att Nooshi Dadgostar är öppen för sådant förslag? Nej, det får jag inte hoppas. Jag menar, det skulle vara en jätteskräll om man säger så. Vad tycker du om nuvarande regeringen som har snart suttit i 8 år? Hur har de skött sitt uppdrag? Katastrof. Jag rinner i lekstugan här uppe. Magdalena tog ju över stafettpinnen efter Stefan Löfven. Hur tycker du Stefan Löfven har skött det här? Katastrof. Och Magdalena Andersson då? Det är ju samma parti. De går ju på samma linje, va? Vad är du mest missnöjd med när det kommer till Socialdemokraterna och deras företrädare och ministrar? Ja, hur de har skött budgeten. Alltså det är ju katastrof med våran budget och det är nu då. Säkerheten i landet och invandringen och ordning och reda helt enkelt. Ja, integrationen och nu ska jag snart bli pensionär med, så de har missat pensionspolitiken lite grann också. Stefan Löfven lovade bland annat 2018 att skatten på pensionen skulle avskaffas senast 2020 och det löftet infriades aldrig. Nej. Vad tänker du om sossarnas vallöfte? Ja, jag är besviken eftersom han heter Stefan och det är också att han kan ge sådana löften och inte hålla någonting. Så bye bye Stefan. Stöd Sverigebilden genom att köpa denna t-shirt för 200 kronor inklusive frakt. Finns i storlekarna medium till XXL. Maila din beställning till sverigebilden@protonmail.com. Följ kanalen och glöm inte att gilla, kommentera och dela reportaget. Du vinner det på budgeten och du tycker att regeringen missköter den. Finns det några sätt man kan spara pengar på? Ja, får vi till SD nu och får minska svenska befolkningen med 2 miljoner, 10 miljoner till 8 miljoner då. Skickar hem de som bara ligger och kostar pengar i Sverige. Du säger 2 miljoner, tänker du på invandrare eller vad menar du? Invandrare som har kommit hit då, som inte drar en krona till svenska staten överhuvudtaget. Alltså det är bara en kostnad. Tror du att det är genomförbart? Ja, varför inte? Har vi inga pengar så kan vi inte ha dem här. De har ju sina hemländer. Det är ju så. Du vill skicka ut så pass många människor. De som är laglydiga då, vad gör man med dem? När de som är här och jobbar och gör rätt för sig, det är helt okej. Okay, faktiskt. Men alla andra kriminella tänker du på? Ja, det är kriminella och det finns ju många också som aldrig kommer dra en krona till Sverige. Vi tar hit dem av humanitära skäl och det är också då, men det... Du vill se en hårdare invandringspolitik i Sverige? En lite hårdare. Bland dina vänner och bekanta, är de här frågorna viktiga? Jag uppfattar att de är det, ja. Hur brukar du låta när ni diskuterar sinsemellan? Alltså en ganska vanlig åsikt är att Socialdemokraterna har gjort väldigt mycket bra tidigare. Men nu verkar de ha mer eller mindre tröttnat på vanligt folk. De företräder liksom inte den vanliga människan längre. Så folk är besvikna ute i landet? Jag uppfattar att det finns stor besvikelse, ja. Den här regeringen har suttit 8 år vid makten. Vad är det de har lyckats med som är så bra? Jag är orolig för att de andra partierna vill dra ner mer på vård och omsorg och skola. Hur tycker du samhällsutvecklingen har utvecklats de sista 8 åren?
Tyvärr mer kapitalism och pengatänk. Jag tycker vi ska tänka mer på att det kanske var statligt var bra för skolor och sjukhus och åldringsvård för. Så att det blir lika för alla. När det kommer till de andra stora samhällsproblem som lyfts upp i debatten när det är både tv-debatter och tidningsartiklar bland de etablerade medierna så beskrivs ofta invandring och gängkriminaliteten. Vad tänker du om de bitarna? Jag tycker vi måste försöka integrera de som kommer in i landet bättre. För jag vet ju också att om de bara är här ett par generationer och får större chans, då är det inga problem. Utan det är att de känner sig utanför. Hur tycker du just migrationspolitiken och integrationen har gått så här långt då? Behöver förbättras. Vad beror på att det inte blir bättre då? Jag vet inte om det är resurser och pengar. Om det är det som styr, jag har ingen aning. Men jag tycker att vi ska ha mer differentierad skatt och höja skatten. Så vi har chans att se till att vi får ett lugnare och stabilare samhälle. Sverige har en av världens allra högsta skattetryck. Vill du ha ännu högre skatter? Ja, det tycker jag. I alla fall de som tjänar mycket mer. Så vill jag det. För att så här bra som vi har nu, det har vi egentligen aldrig haft. Men de som tjänar väldigt mycket betalar ju redan väldigt mycket skatt. Nej, jag vet inte. För de som är synd om idag, det är pensionärerna. Som nästan inte får någonting alls längre. Du nämnde just pensionärerna. Stefan Löfven hade ett vallöfte 2018 att senast 2020 skulle pensionärsskatten avskaffas. Och det skedde ju aldrig. Nej, det tycker jag är svagt. Då hoppas jag att de kan få igenom. Men du vill ändå ha den här regeringen kvar med sådant allvarligt löftesbrott? Ja, jag tror att det kan bli ännu värre med de andra partierna. Vad skulle hända om de andra partierna kom till makten? Jag är rädd att de skulle privatisera ännu mer, så det blir för mycket privatekonomi och vinst på saker och ting som inte ska gå med vinst egentligen. Utan vi ska ju betala skatt till något som går runt. Nämn vissa områden som du tror skulle privatiseras om de andra partierna tog makten. Jag tror det skulle finnas mer skolprivatisering och sjukvården tror jag skulle privatiseras mer och mer. Och att de som inte har haft chans att betala in extra till pension, de kommer råka väldigt illa ut. Vi betalar redan väldigt hög skatt i Sverige just för vår välfärd och sjukvård. Räcker inte det? Nej, det är inte tillräckligt med pengar. Vi måste satsa ännu mer. Så ännu högre skatt? Ja, till det. Ja, absolut. Kan du räkna upp något som den här regeringen har gjort som är väldigt bra? Ja, att de gick med på NATO-ansökan. Att de ställer upp på Ukrainas och Moldaviens EU-ansökningar. Ja, att de bryr sig om de flyktingarna som kommer. Det är alltså som kommer ifrån Ukraina och även andra naturligtvis, men det får ju inte bli för många. Det är ju lite mer av utrikespolitiska frågor, ja, du tar det har du rätt i. Men ja. Finns det något som är bra för landet Sverige som sådant? Vad har de gjort för att det ska bli bättre här? Ja, du. Den som kunde svara på det. Jag är inte säker på att jag kommer på något nu. Tror du att det kan bli bättre eller sämre med ett regeringsskifte? Ja, det är ju det här med brottsligheten och lite hårdare tag när det gäller att få ner den. Hur tycker du att nuvarande regering har hanterat den här frågan? Oh ja, slappt. Dåligt. Men du vet ändå inte om du ska rösta på den nuvarande eller något annat? Nej, men det är ju inte alla. Alltså det, man måste ju tänka på flera frågor. Vilka andra frågor är viktiga för dig? Ja, det är både ekonomi och tryggheten i samhället. Och, ja, jag kommer inte på att det blir stilla här i solen. Nej, ekonomin är ju väldigt viktig. Inflationen, vad gör man? Så, ja, det är de jag kommer på nu. Känner du att du är tillräckligt påläst för att kunna göra ett val senare i höst? Inte än. Det blir bättre och bättre för varje månad. Mm. När valet närmar sig så kommer många partier att gå ut med många vallöften. Mm. Kan du genomskåda vad som är valfläsk och inte? Man kan ju hoppas. Det vet man ju inte. Man kan hoppas. Kritisk är jag, men ja. Vet inte säkert. Vad är det de har lyckats bäst med den här regeringen? Vad är det de har gjort som är så bra med Sverige? Ja.
Nej. Ja, det var ju en svår fråga. Kan du komma på någon sak? Ja, jag tror jag är lite fel person för att svara just på den frågan. Tror du det blir sämre eller bättre med en ny regering efter höst? Ja du, det är en bra fråga. Ja, det blir nog samma. Eller, ja. Jag tror att det spelar någon roll vem som bestämmer i Sverige. Det blir ungefär samma, säger du? Ja. Till slut så blir det samma. Vilka samhällsfrågor tycker du är viktigast för dig? Alltså... De har normaliserat det. Kriminalitet. Ja, de har ju verkligen gjort det. Alltså, det är ju... Ja, mycket kriminalitet är det. Vad kan det bero på? Ja, det är ju fel gäng och... Ja, gängrelaterat, ja, tror du? Ja. Det är att vi har gett den acceptansen på bild. Mm. Så det är nog det. Tycker du att regeringen är för snälla mot de här gängkriminella? Ja, när det gäller straff och sådana saker så är det, ja. Det är de är för snälla. Det är lindriga straff. Ja, för, ja. Tycker svenskarna är för naiva när det gäller sånt. Alltså egentligen de borde ta hårdare straff och liksom, ja. Varför har man inte hårdare straff om man gör ett grovt brott i Sverige? Ja, det kan jag inte svara på. Jag har ingen aning varför det är så. En för mildare straff helt enkelt. Många har ju diskuterat den frågan just när det kommer. Det du tar upp med gängkriminalitet, att straffen är inte så stränga. Och den här regeringen har suttit 8 år och har i princip inte gjort så jättemycket åt de här problemen. Mm. Skulle du ändå kunna tänka dig att rösta på samma parti eller inte? Jag röstar inte. Du röstar inte alls? Nej. Nej. Funderar på att kanske rösta i höst då? Nej. Nej, för jag känner nej. Tycker du inte det är viktigt? Ja, det är nog viktigt, men jag tror inte min röst kommer hjälpa så mycket. Det är samma nötter allihop där uppe, va? Maffia. Jag tänker på sig själva bara då. Du hoppas på ett regeringsskifte i höst? Ja, jag gör det. Gillar du Sverigebildens reportage? Stöd mitt arbete genom att köpa Sverigebildens kaffe på Patriotkompaniet. Varje köp bidrar till mitt journalistiska arbete. Länk finns i beskrivningen.